Egen hand. Många undrar säkert hur du kunde sluta i Europe precis när de slog igenom. Det är säkert många som undrar. Det är väl huvudsakligen musikstilen som inte passade mig, för jag vill spela lite mer gitarrbaserad rock, liksom. lite tyngre och sådär, och kunna sjunga själv också. And now for something completely different.